Här sitter jag tillsammans med Milan. Ett av 700 barn i Sverige föds med Downs syndrom. Får se, blir du ledsen nu? Vill du till mamma och pappa? Får se. Vad händer här då? Men en annan siffra som känns mycket, mycket tråkigare att berätta om, det är att allt fler foster med Downs syndrom väljs bort. För några veckor sedan så uppmärksammade vi Downs syndromdagen genom att rocka sockorna ordentligt under en dag. Och nu ska vi träffa familjen som rockar sockorna precis varenda dag. Julia, Björn och Milan, varmt välkomna hit. Tack så mycket. Kan du komma in, Peter? Jag hoppar in här. Så. Berätta om hur er gemensamma resa började. Det kom ju ganska snabbt in på, kan man ju säga. Ja, det kan man ju lugnt säga. Ni började dejta och en månad senare så... Så var jag gravid. Ja. Och hur gammal var du då? 18. Var jag. Du gick i skolan? Ja, jag gick sista året i gymnasiet. Mm. Hur tänkte du då? Jag kämpade på och klarade... trean innan han kom då. Ja. Så jag var redan färdig. Du kämpade på ordentligt. Fick hjälp av lärarna, eller hur? Att bli klar tidigare. Så att du skulle kunna vara klar när du väl födde barn. Ja, precis. Och då hade ni såklart... Då hade ni bestämt er för att ni skulle bli föräldrar även om ni var unga och sådär. Vad hade ni för förväntningar och drömmar och förhoppningar? Ja. Man låg ju där hemma. Ja. Man låg ju där hemma och tänkte liksom att åh, detta ska bli så underbart och... Ja. Hur han ska se ut och hur allting kommer att vara. Och bra allting kommer att vara. Man tänkte ju aldrig på att det kunde vara något... Alltså, på något annat vis. Nej, precis. Vad var det? Sen så kom Milan. Och du, jag vet att ni reagerade lite olika. Men så fort han var född så var det någonting som du reagerade på. Alltså, jag fick en känsla direkt bara. Så fort jag fick upp honom att nu är det någonting som inte... Varför fick du den känslan? Jag vet inte. Det bara kom över mig. Ja. Och sen så såg jag honom och då sa jag till Björn att han har ju Downs syndrom. Mm. För du tyckte att du kunde se det? Mm. Vilka tankar får genom ditt huvud, Björn? Jag reagerade egentligen inte på samma sätt som Julia gjorde. Jag tänkte bara, ja, jag vet ju inte hur nyfödda barn ser ut. Så att jag tänkte att ja, nej, men det är väl... Reflekterar inte mycket över det liksom, utan lät det bara gå. Vad sa läkarna eller sköterskorna som var på plats? Det var ingen som sa någonting förrän ett dygn efter när man gjorde den här läkarkollen. Mm. Och då så sa han att allting såg bra ut. Mm. Men att så frågade han om vi visste vad Downs syndrom var då. Mm. Och då, alltså, då visste jag ju redan. Kändes ja. Det så. Mm. Alltså det var ingen chock. Nej, så. Du hade redan tänkt tanken och känt in den. Mm. Mm. Vad känner man då när man får beskedet att det barn som man har Downs syndrom? Ett slag i ansiktet. Ja, var det så? Ja, först var det det. Det kändes som att alla, man fick inte... allt man hade byggt upp innan och drömt om, precis. Liksom gick i bitar. Mm. För att sen liksom bygga upp det igen. Det var ju aldrig så att man kände att nej, usch, jag älskar inte mitt barn. Utan det var ju stjärnan från början. Ja, herregud. Mm. Hur gick resonemanget sen när ni fått information när den hade kommit till er? Hur pratade ni med varandra? Ja, vi fick ju ganska mycket hjälp direkt med psykologer och så vidare. Mest för att vi var ju chockade båda två, såklart. Och jättemycket stöd från våra föräldrar och all omgivning och allting. Jättefina sms och allt. Så det hjälpte jättemycket, det gjorde det. Men ja, man fick ju börja tänka i lite andra banor, givetvis, på hur man ska gå vidare, så att säga. Hur tänker ni nu då, när ni tänker liksom... Vad tror ni skiljer ert föräldraskap från ett föräldraskap som är lika nytt som ert, men med ett barn som inte har Downs syndrom? Ja. Alltså just nu så tror jag inte att det skiljer så mycket. Nej. Alltså vår vardag är precis som alla andras. Ja. Och detta är ju vårt normala. Mm. Detta är ju liksom normalt. Det finns ju ingen som kan komma och säga egentligen vad normalt är. Vad har varit normalt för er då? Hur har det sett ut för er? Och vad har det inneburit att Milan har Downs syndrom? Nej, men alltså vår vardag är väl egentligen densamma.
Det är väl bara att kanske lite fler besök på barnhabilitering. Mm. Han går i vanlig förskola med, i en vanlig klass. Liksom, så där är ingen skillnad på den fronten. Men nej, det är väl bara att han inte kan gå just nu som är den stora skillnaden i vår vardag. Liksom. Mm. Vad är prognosen då för Milan jämfört med andra barn? Hur ser det ut? Ja, det är ingen som kan spå liksom hur pass, ja, vad ska man säga, vilken grad eller... Man kan ha olika grader, så att säga, svårare eller lättare. Ja, precis. Men jag tänker så här, vi pratade om det en liten stund innan. Ska du springa och hämta honom? Eller? Ja, kan du fira? Fast han verkar ju ha fruktansvärt roligt i studion. Men hämta honom, Peter, gör det. Han tröttnade ju totalt på mig. Han kan ha bajsat i blöjan. Är det så? Ja. Ska jag gå och byta då? Nej, det kan ju kanske mamma och pappa göra. Men jag bara säger det som en varning här nu när du tog upp honom. Jag vet inte om du känner någonting. Nej. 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 Det är lugnt. Då var det jag. Nej. Nej, men vad heter det? Var var vi någonstans? Förlåt. Jo, vi pratade ju förut om hur, om varför ni vill berätta om mer historia. Mm. Att det någonstans liksom känns viktigt att... Allt som inte är exakt likadant behöver inte vara fel eller onormalt. Hur tänker ni kring det? Ja. Alltså jag känner att vi har ju fått en uppgift, känner jag, i livet. Att visa för andra att annorlunda kan vara hur bra som helst. Mm. Och att det inte alltid behöver betyda att det är massa extra jobb eller extra så... Och jag tycker det är synd för att jag tror att många som tänker abort då kanske inte vet så mycket om Downs syndrom. Nej. Och istället för att leta fakta så är man rädd. Alltså rädd för vad andra ska tycka kanske, eller rädd för vad som komma skall. Ja, men precis. Jag tycker, men man kanske också, liksom, det kanske handlar mer om ens egna förutfattade meningar och ens tidigare drömmar och kanske lite mindre om barnet egentligen. För jag menar, så vitt vi vet så mår väl Milan hur bra som helst. Mm. Visst gör han det. Eller hur? Ja, herregud. Det. Och sen hade jag ju fått på min blogg så var det ju någon som skrev att de inte kan få ett värdigt liv. Att det är därför... Att människor med Downs syndrom inte kan få det? Ja. Aha. Och då känner jag att då är man lite fel ute för att han har ju ett hur bra liv som helst. Kolla här, det här är Dodo. Och kommer ju få fortsätta det. Mm. Dodo. Ja, jag har ju haft den stora förmånen att få lära känna Milan lite grann i alla fall. Och han är ju väldigt generös både med leenden och med kommunikation. Mm. Och jag fick till och med en puss. Men det finns en glad känsla i närheten av Milan. Visst är det så. Eller hur? Ja. De förutfattade meningarna ligger hos oss snarare än hos barnen. Ja. Eller hur? Absolut är det så. Jag är väldigt, väldigt glad för att ni kom hit. Jag är väldigt glad för att vi fick lära känna Milan och er. Och för att ni berättar. Jag tror att det är jätteviktigt för många av oss att ni berättar. Och jag tror... Att ni måste byta blöjor. Ja, jag tror det kan vara så. Ja, tack snälla. Tack själva.